Hej, välkomna till Joel Autos. Jag får hålla kameran i kepsen för det blåser rätt bra här nere vid Hasslö. Vi ska prova att mäta näbbgäddar idag faktiskt. Och vi ser om vi får några. Eller om det blir tomme. Ja, men när vi är på plats. Ha det gött. Hej, hej. Ja, än så länge så har det inte blivit något. Men vi får väl hoppas det blir något snart. Annars har vi till fan vad vi ska göra. Men vi får hoppas de hugger till snart. Kan vara så att det är lite kallt i vattnet fortfarande. Vi vet inte riktigt, men vi gissar på det. Men vi får väl se om det blir något. Ja, men om det händer något. Ja, det är gott. Ja, nu är klockan... Fan är den? 9 tror jag till och med hon är. Hon är till och med 9:15. Vi har inte fått ett skit, så vi tror nog att de leker nu. Det är nog därför de inte hugger. Men vi provar lite till, får vi se. Ja, men om det händer något, herregud.